guldkund hos oss. Gå in på lfskaraborg.se och se hur mycket du kan spara. Då återupptas träningen efter några veckors ledighet, men lediga har väl inte spelarna varit helt, va? Nej, de har fått lite program med sig hem då. Det har ju ändå varit 13 dagar. Och, ja, men spelarna var värda lite ledigt, men sen får man efter några dagar så de flesta vill komma igång och hålla igång lite också. Vi tränar ju så pass mycket så det blir ju nästan som en drog då. För spelarna och inte för ledarstapen tyvärr då, va? Men nej, de har fått ett program, men det är ju mer att bibehålla det som vi har byggt upp då. Det var ju en jättefint slut på höstsäsongen kan man säga. 4 raka segrar. Kändes det bra att få ett sånt här långt avbrott då när man var inne i ett stim så att säga? Ja, det kan man ju se på både gott och ont då, va? Men nu är det som det är liksom, och att vi sen blev ju Alfredén också skadad, va? Så han kommer ju vara borta en månad från den 29 december då, så sett så var det ju bra med ett uppehåll, va? Men jag tycker inte man ska lägga så mycket energi på det, utan det är det som det är, och vi är glada för att vi gjorde en sån avslutning som vi gjorde. Nu är laget tillbaka och samlat igen. Hur kommer ni att jobba nu de här 3 veckorna drygt tills det återupptas serien igen? Ja, det kommer att bli ganska hård träning. Vi har börjat lite lugnt här, har lite tester och sånt. Och sen kommer det att bli rätt så tuff träning. Det blir ju som en ny försäsong, fast den blir inte lika lång. Och det blir ett par veckor som blir jättetuffa här. Och så har vi lite matcher inlagda också. Har ni funderat eller planerat att ha några träningsmatcher? Ja, vi ska till Norge, Arendal, och spela 2 matcher mot Arendal, och sen ska vi ner till Malmö och spela mot Malmö i Anderstorp då. Så det blir tyvärr inga matcher där hemma, men vi hade ju en hel del i augusti, och det är ganska skönt också att möta lite andra lag. Annars så blir det ju ofta lag som är runt omkring här, va? Så Malmö möter vi inte så ofta heller då. Och så är det återkomst till serien, dubbelmöte eller ett möte igen med Sävehof. Det är det som ni ser fram emot, och det är inte förrän i februari. Nej, det vänder ju lite nu då, och vi börjar ju mot Sävehof och sen är det Guif, tror jag. Och det kommer ju bli tufft då. De är ju säkert revanschugna, Sävehof, men jag tycker att våran kurva har pickat uppåt hela hösten, och kan vi få till det bakåt så som vi har fått det. Och vi har gjort väldigt mycket mål. Jag tror det är 8 eller 9 lag som har gjort mindre mål än oss jämfört med förra året, och vi gjorde klart minst mål i hela elitserien. Så vi kommer att fortsätta försöka trycka på ett bra försvar och mycket kontringar, och det har ju visat sig bra så här. Men lycka till med träningen nu då, se till att de blir riktigt svettiga. Ja, tack, det ska jag göra.